välkommen till målvaktscoachens målvaktsskola. I detta avsnitt kommer vi att visa målvaktsträning för killar och tjejer mellan 9 till 12 år. Väldigt viktigt här att tänka på att övningarna går till rätt så långsamt, att man visar det korrekta så man får baskunskaperna, så att säga. Kommer då att gå igenom fallteknik, greppteknik, upphoppsteknik. Lite sidledsförflyttningar, lite gymnastik också, så att man liksom får lära sig lite smidighet i samband med övningarna. Så att grundtemat är att ha kul och att tycka det är skoj att stå i mål. Så att häng med, så får ni smaka och se på några övningar som ni kan ta del av ute